Då ska vi köra. Vad tänker du på med figgen? Ew. We got something I wanna talk about now tonight. Då frågar jag dig, vad tänker du på? Jag tänker på guldtuben. Då tänker jag på sån här plasttuber man stoppar pingisbollar i. Mm, pringelsrör. Då tänker jag på ploppljudet som man aldrig hör. Ploppljudet man aldrig hör? Vad får du för association när jag säger ploppljudet? Det lämpar sig inte. Du måste säga det. Då tänker jag på lumpen. Med massa grönställ och det liknande som tittade på film när man slutade sitt pass vid 12-tiden på natten. Mm. Fåglarna. Vad är det med dem? De tänker jag på Alfred Hitchcocks Fåglarna. Det var första filmen som ploppade upp i mitt huvud. Tänker jag på Dracula och gammal stumfilm från Tysklands 20-tal. Mm, Nosferatu tycker jag var väldigt trevlig. Mycket mysig film. Då tänker jag på Nos, alltså på spanskans ord för vår. Mm, och det är ju faktiskt snart vår och påsken har varit. Tänker jag på att jag tinnade upp påskskinkor på ett jobb för 16 år sedan som egentligen var julskinkor då. Jag är för trött för det här. Vad tänker du på då när jag säger att jag tinnar upp skinkor? Jag är nykter, jag är bara väldigt trött. Vad tänker jag på när man tinnar upp skinkor? Ingen aning vad jag tänker när man tinar upp skinkor. Jag tror att du försöker tänka ut att säga någonting vettigt, men att du inte säger det du egentligen tänker på. Det blir en gröt. Fast jag kan inte formulera det på ett snyggt sätt heller. Så att skinkor. Mm. Skinkor heter ju balla på skånska. Jaså, då tänker jag på pung. Alternativt penis. 5 minuter. Mm. Vad sa du från början? Guldtuben, vi slutar på penis och pung och balla. Jag ser ju verkligen tråden här, från A till Ö där. Jag är ju lite trött. Ja, det kanske är bättre då. Ja, vi kanske ska filma det så här sent natten. Folk. Man ska gå upp i 24 timmar och sen kör man. Shit, jag ska filma 50 sådana här i morgonkväll. Ni är på toaletten på Spybar. Åh, nu kör vi! Det var alltså, vad tänker du på med figgen som är lite trött men är nykter? Ja, det är helt korrekt.